Ja. Okej, nu gör vi aldrig om detta. Jo, men vi måste ta alla lappar och se vad som händer då. Okej, du får köra en gång. Nej, men du vet inte hur man gör. Va? Jo, nu kör du. Okay. Men du måste vara här. Jag är här. Men jag vet inte hur man gör. Okej. Okay. Alltså detta kommer bara bli dåligt. Kommer typ dö direkt. Bli hittad direkt. Nej då. Detta känns inte bra. Okej. Okay. Denna så, är ficklampan eller? Nej, ja, den vrider hur du ser. Den styr ögonen. Okej. Okay. Här. Så jobbigt. Med dem så går du framåt. Ja, ja, men jag fattar. Och sen som är E så kan du zooma och med den så kan du zooma ut. Vad är det för konstig bokstav? Ja, men det är för att jag har slidit bort det. Jaha. Okej, okay, börja. Okay. Kan inte du åtminstone ha hörlurarna? Nej, nej. Nu ska du inte gå igenom helvetet. Okay. Men jag vet ju att en sitter på det där huset. Ja, precis. Då ska jag hitta honom till dit. Jo, du ska bara gå vänster direkt, tror jag. Ja, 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 ja. Kom igen. Åh, vad mycket otäckare det är att spela. Ja, det här är inte lika otäck. Jag tänker aldrig gå i en skog. Och leta efter lappar. Så till vänster där, in dit tar vi. Är du säker på att man inte kommer se honom? Inåt vänster. Men du, blir det sådär att han har hittat? Hur springer man? Det känns ganska långsamt här. Den. Håll in den och tryck och tryck och tryck och springa. Oh. Vad händer med lampan? Ja, man måste ju ta ner den. Åh gud, vad jobbig jag är. Ja. Vet du vart du ska? Ditåt. Hit. Ska in dit, ja. Okay. Till staketet, Johan. Här har vi varit ja, ganska mycket. Ja, du ska. Och så ska du upp och så. Det är så viktigt. Vi spelar med staketet. Alltså, gud. Jag vet inte. Och du spelar in detta. Ja. Ja, det var ännu värre. Men det är ju bara staket hela vägen. Det är inte något hus här. Jo, det kom. Det känns som jag bara det känns som jag bara springer och springer men inte kommer någon vart. Du ska inte springa heller för mycket för då så blir det jättetrött. Det stod i alla fall så i beskrivningen. Men nu slutar jag springa. Du ska ditåt. Gick mot staketet. Vidare så. Nej, jag såg åt höger här. Var det jag såg. Lite mer höger. Gud vad äckligt. Så. Då ska jag nog länge in. Kan inte jag få blunda? Nej, du får inte blunda. Där är bilen. Men där är bilen. Tänk om han är där i, Johan. Jag vill inte. Kom igen, Anna, du måste. Nej, snälla. Jag får fram och ta den. Vad snäll mot din syster. Var inte så elak. Bara gå fram och ta den. Bara gå fram och ta den och spring därifrån och kolla ner. Johan! Nej, men det är bara ficklampan. Det är lugnt. Det är bara ficklampan som gör sådär konstigt. Den är ju inte här. Jo, den är på baksidan där. Ja, jag är inte på baksidan. Johan, vad äckligt. Och lite till vänster, så. Där ser du den. Och så vänsterklickar, så tar du den. Nej. Kommer trummorna? Nej. Ja. Ta den, vänsterklicka. Nej, då stänger jag den. Vänsterklicka. Vänster, vet du vad vänster är? Just det. Nu kommer trummorna. Johan, nu vill jag inte med. Jo. Kom igen, Anna. Kom igen. Vi kan klara det.
Nästa gång får du spela. Du kommer, jag kommer bara spela denna gång, jag vet det. Tänk om han bara pluppar upp där. Man ser hans skor. Alltså jag vågar inte kolla upp, men jag antar att jag måste. Uh-huh. Men nu tänker jag kolla ner. Aldrig att jag går i skolan själv och letar efter lappar i verkligheten. Nej. Varför skulle man göra det? Och nu måste man göra det. Jag fattar inte historien bakom detta. Nej, inte jag heller. Nej, jag tycker jag hörde steg. Jag tycker det ser som det var någon som gick förbi. Johan, nej. Oh, nej, han står där! Han står där! Såg du honom? Jag såg honom. Ja. Jag såg honom, han stod där. Jag bara kolla bort. Jag såg honom. Johan, mitt hjärta slog. Jag vet inte. Mitt hjärta slog. Herregud. Nej, det här får vi ta en paus ifrån nu och återhämta oss lite. Åh, läskigt! Det var mycket läskigt när han stod så nära. Du, jag såg inte honom, jag kollar bort. Ska jag visa dig honom på videon sen? Ja. Okej. Okay. Tack och hej, lever på dig. Johan, du måste hitta alla lappar. Jag måste.